Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Varmt välkomna hit till studion på Kamratgården. Vid min sida har jag med mig IFK Göteborgs ordförande Kent Olsson. Välkommen. Tack så mycket. Varit ordförande nu sedan 2009. Hur är det att egentligen att arbeta som ordförande ideellt med IFK Göteborg samtidigt som du har ett heltidsarbete? Ja, först och främst får man ha ganska stor förståelse både hemifrån och från arbetsgivaren. Vilket jag har, det är jag mycket tacksam för. Sen ställer det krav ändå, för man har mycket externa möten som man måste ha med externa intressenter till IFK Göteborg. Och sen är det medialt heta saker, så måste man prioritera IFK även om man har mycket på jobbet. Så att det kan vara lite tufft att få ihop det ibland. Men hittills har det gått så. Mm. Under de här åren, vad känner du att du är mest stolt över att du har varit med och fått fram under de här åren? Ja, det är att jag har fått ta förmånen att vara med och bygga upp infrastrukturen runt IFK Göteborg. Vi har byggt en ny inomhushall. Vi har lagt om planerna och vi har byggt ett nytt Kamratgården. Så det känns väldigt bra för framtiden. Så det är jag väldigt stolt över. Vi känner oss väl rustade där då. Mycket. Härligt. Finns det något som har varit mindre bra? Något som du så här i efterhand hade gärna gjort bättre, om vi nu ska kalla det så? Ja, alltså man kan säga så här. Våra sportsresultat är naturligtvis det som är det viktigaste. Det är kärnverksamheten. Och där har vi som förening inte levererat. Så det är det jag är mest besviken på. Om vi nu då går in på det sportsliga här, alltså IFK Göteborg, hur starkt står vi rustade inför framtiden? Om vi tänker på det sportsliga till att börja med då? Mm. Ja, jag anser att vi har en bra trupp med ett antal rutinerade spelare. Vi har alltså äldre rutinerade spelare, om vi uttrycker oss så. Sen har vi ett antal yngre spelare som faktiskt har lite rutin också, som ska kunna bära laget, jag tycker är väldigt duktiga. Sen har vi också nu tre killar som har lyfts upp från yngre led. Så jag tycker att vi har en ganska bra åldersmix med bra kompetens i truppen. Sen har vi inte fått ihop det i år, det är inget snack om saken. Men jag anser att vi jobbar på det här stenart hela tiden. Och jag anser att den här truppen är mycket god nog efter att den inte går in i nästa säsong och leverera bra. Ja, det blir spännande. Om vi kikar på det ekonomiska då? Ja, där känner vi att det är stabilt. Vi har ett ekonomiskt... ett eget kapital som ger oss en stabilitet. Mm. Sen är det alltid så nu som omvärlden ser ut idag, så kan det ändra sig ganska fort med ekonomiska förutsättningar. Och då gäller det att kunna anpassa sig till dem. Men i stort sett så tycker jag att vi har en bra och stabil ekonomi. Om vi blickar en bit bortåt in i framtiden, är det något speciellt som är på gång, projekt eller annat? Nej, det är ju Änglagården då, där vi inte är så att säga byggherre, utan det är ju Cefa som bygger det, och vi kommer då med vår akademi och blir hyresgäst där. Så vi är visserligen med i projektet, men inte som en jättestor spelare, utan det är mer att se till att vi beslutar vilka ytor vi ska hyra och så på det på där. Så att man i övrigt har vi inga stora projekt i nuläget. Tror jag kan vara bra. Att inte, för vi har haft rätt mycket projekt genom året, inte minst Kamratgården, men hall och grejer. Jag tror det är bra om vi kan försöka och fokusera på det vi ska leverera inom hur det är sporten. Fotbollen. Men det måste ändå vara en jättemöjlighet för ungdomarna så, som kommer skapas där uppe. Absolut, det kommer bli en fantastisk anläggning. Vi tror det kommer öka våra förutsättningar jättebra. Mm. Om jag hade suttit här för 16 år sedan och sagt att IFK Göteborg bara kommer att ha ett SM-guld under 16 år. Hur tänker du kring det? Det hade jag inte trott det för det första, för det var 96 och vi spelade gruppspel i Champions League. Hur jag tänker på det idag är att det är naturligtvis alldeles för skralt för en förening som IFK Göteborg. Sen finns det väl förklaringar till det om man går tillbaka. Ekonomin var väl i ganska fritt fall från 6-7 år framåt efter 96. Va? Och sen fick vi det här problemet med skattehärvan där som 2005, så... Det är först därefter egentligen klubben har kunnat börja gå uppåt igen. Mm. Och vi fick ju faktiskt en ganska snabbt betalt med ett SM-guld. De senaste åren här som sagt har det varit alldeles för dåligt. Det är inget snack om saken. Vi trodde nog efter 2007, 2008 och 2009 där att de här unga killarna som vi hade, som vi var vana vid, alltid skulle bära laget. Vi litade på det och vi kände också att
vi visste att vi behövde öka vårt egna kapital för att kunna ha ekonomi att finansiera Kamratgården. Och då blir det kanske också så att man använder inte de pengarna man får in från Marcus Berg eller Wernbloom till att återinvestera i nya stjärnor så att säga, utan man försöker ha en lite mer sparsammare värvningspolitik för att öka, helt enkelt få en solid ekonomi så man inte hamnar i problem. Va? Mm. När nu vi lyckades bygga Kamratgården på budget här så tyckte att vi kunde satsa i år och äntligen då, för då kände vi att nu har vi ekonomin stabil. Men som sagt, i år har vi inte levererat åter en gång och jag tycker ändå att vi har förutsättningarna i den truppen vi har skaffat oss. Och med några ändringar i den nu, det blir alltid några spelare in och ut under vintern, så jag är övertygad om att vi är väl rustade inför nästa säsong. Vad skulle jag säga till de supportrar och partner som är lite oroade inför framtiden? Jag har förståelse efter den här säsongen att det finns en viss oro. Men i IFK Göteborg har vi idag en mycket bra infrastruktur. Vi har en god kontroll på vår ekonomi. Och vi har en bra trupp. Och det är tre väldigt stora, viktiga förutsättningar för att vi ska kunna leverera på gräsmattan. Och det är helt övertygad att vi kommer att göra redan nästa år. Kent Olsson, stort tack för samtalet. Nu hoppas vi på en snygg avslutning på Allsvenskan. Och så blickar vi mot 2013. Det gör vi. Tack. Tack själv.